Ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra, mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Just idag låter jag hjärtat visa vägen. Hjärtat är en gammal bild eller en metafor för den djupaste delen av vår varelse. Den dimension som finns under våra känslor, tankar, viljor och begär. Hjärtat visar på något djupare än vårt medvetna jag. Det är jagets andliga centrum, trons plats, det heliga säte och livets källa. Hjärtats puls genomströmmar hela vårt liv. Du kan ta med dig en fråga idag. Vart vill jag att hjärtat ska leda mig idag? Vi lyssnar på en vacker låt av Ingmar Johansson som heter Varje enskilt hjärtas tysta bön. Du som gick i döden för dina vänner, du som gav ditt liv för barnens skull, du som hängde övergiven av alla, dömd att offras för din kärleks skull. Du Guds älskade, den första som besegrat döden, öppnat gravens gräns. Herre, hör nu varje enskilt hjärtas tysta. Ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra, mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Ha nu en bra dag.